så ger jag mig iväg på Östgötaleden. Wow. Sätta på klockan. Vad fan, jag har ingen luft i däcket. Vad är det? Vi börjar med att varna känsliga tittare för att vissa sekvenser är lite skakiga. Och den som är anlag för åksjuka kanske kan känna av det. Ljudet är inte alltid heller det bästa. Men innehållet däremot har det högsta kvalitet. Nu tillbaka till den spännande starten på resan. Nytt försök. Vilken chock det där var. Helt tomt på luft i framdäcket. Jag pumpade upp och hoppas att det bara är att jag hade slarvat med att skruva åt ventilen. Vilken start på bikepacking-äventyr att direkt ha punka. Eller tomt på luft i framhjulet. Oh, jag blir nervös. Hur ska det gå? Ja, det här är ju en lagom start. Att cykla på grusvägar, skogsvägar. Det känns ju tungt. Det känns ovant och det känns tungt att cykla med all packning. Ja, då blev det lite felcykling. Måste vara mer uppmärksam på markeringarna för leden, om det finns. Jag kan ju se här på telefonen hur jag kan följa. Men den kan jag inte ta på igen, för det drar ju massor av batteri. Ja, jag hittade rätt till slut. Det var en skylt som hade ramlat omkull. Och när jag kollade positionen på GPS-positionen på telefonen så var det lite usynkt där. Och nu är jag på en liten skogsstig här. Det är ganska bra. Så. Det är lite, ganska mycket annorlunda att ha så mycket packning på sig. Det funkar, här är ju knappt, här är inte ens en stig. Men i alla fall markerat. Vad mycket hjortar! Och mörka, verkligt mörka. Jag har kommit ut vid skogspartiet där det var lite besvärlig stig. Närmar mig nog regna snart här. Vi hittar någonstans att sova. Jag ska åka ner till sjön och se om det finns kanske ett bad där man kan slå läger. Det här blir ett bra ställe att stanna. För här kan jag göra en eld och grilla min korv. Ja, det blev en liten eld. Jag grillar Nürnberger Rostbratwurst. En ny såsa som höll värmen helt okej. Riktigt bra, fast den är så liten och lätt. Framdäcket har hållit luften. Och det är ju skönt. Regnar den? Ja, jag är glad att jag inte kommer med kajak här och ska bära kanoten 3,7 km. Jag ska istället cykla. En lätt cyklad, härlig cykel som står här, packad och klar. Det är lite kylslaget, det blåser kallt här, så det ska bli skönt att komma igång och få upp värmen. Dag två mot Reimyre, 23 km bort. Här paddlade jag för en månad sedan. Kul att se det. Mellantvaren. Ja, in på stiga då efter en längre sträcka av trevliga bilvägar. Kabbetorp är vi nu. Solen strålar och har börjat värma. Lite snabbt stopp på Reimyre glasbruk, men jag ska inte gå in. Jag gör en justering av växeln. Lyckades inte få i tyngsta växeln, minsta drevet här. Men genom att skruva på en liten skruv här bakom, om det syns, så var det enkelt fixat. Sådär. Efter en pizza och läsk är jag ute och cyklar igen. Det satt väldigt fint. Pratade med en herre som sa att det hade varit frost i Reimyre i natt. Vissa hade fått skrapa rutan på bilen. Det måste varit väldigt lokalt, för det var inget jag märkte. Men det är definitivt lite höstkyla i luften. En kolmila. Jag har kommit till ett torp. Det här är ett så kallat byggnadsreservat.
Här ser jag att det växer äpplen. Mm. Helt moget och bra. Mm. Ja, tillbaka på rätt håll igen. Jag lyckades hamna åt fel håll på ledan och cykla tillbaka. Kände plötsligt igen en skjutbana där jag hade passerat en gång förut. Så cirka 9 km extra blev det. Här var en väldigt trevlig skogsstig att cykla på. Lättcyklad men ändå en smal stig. Det är trevligt efter alla grusvägar. Ja, den här vin var inte så dum den heller. Den där lilla stigen var inte så lång. Det var en orm på vägen. Andra djur jag skådat idag är spydkråka. Två ganska närgångna nyfikna ekorrar. En örn, antagligen havsörn. Stor som den var. Och koltrast. Fin stig alltså. Det ser skön här. Underbart. Mycket fenskydd. Här skulle man gärna stannat om klockan var senare på dagen. Ja, det är framme vid Sörsjön. Ja, efter en matpaus i Sörsjön så fortsätter leden på den här fina stigen. Precis lagom svårighetsgrad för en lastad mountainbike. Underbart. Den här etappen leder till Gravelsfors. Därifrån vidare till Mela där det ska finnas ett vindskydd. Gravelsfors i järnvägen. Och här var det brant minsann. Precis passerat Katrineholmsvägen. Det här är väl nedre Glotten om man fattar rätt. Den ska ju vara väldigt fin. Och jag tycker att det stämmer. Det jag ser. Jag ser inte så mycket för jag måste koncentrera mig på stigen. Lite mer svårcyklat, men det är ju fullt möjligt för det mesta. Ja, underbart. Men jag har siktet inställt på Mela. Det är inte så långt kvar, 3-4 km. Här kan jag lägga på menet för kommande utflykter. Ja, här ser det till och med knepigt ut att leda cykeln. Nej, den är packad. Det ska jag väl fixa på något sätt. Det här var en jobbig passage. Omöjligt att cykla. Jobbigt till och med att gå och leda cykeln. Det var inte så lång sträcka. Nu går det bra cykla. Fortfarande vid nedre Glotten. Man ser ett vindskydd här. Där står man för. Väldigt vacker natur. Som ni ser så är det inte lätt att ens leda cykeln här. Det tar väldigt lång tid att passera. Lyfta och krångla är det man får göra. Där kom jag ifrån. Plötsligt står det att Östgötalägen går både till vänster och höger. Kolla på telefonen och såg att jag tog en liten avstickare. Den här jobbiga, besvärliga passagen hade jag inte behövt ta. Om jag hade följt den huvudleden. Men nu är den förbi. Ja, jag hittar inte vindskyddet vid Mela. Jag tror det ligger på en höjd mellan över och ner i Glotten, men jag kunde inte hitta det. Så jag fortsätter. Det är ungefär 9 km tror jag. 10 till vindskyddet vid Lilla Älvsjön. Men det skymmer också, så det beror på hur framkomlig stigen är om jag hinner dit. Eller om jag stannar någonstans längs vägen. Alltså när jag kommer in i det här, jag vill bara fortsätta och fortsätta. Jag hinner inte stanna. Får gå här för en brant. Men jäklar vilken kvällssol. Skogen brinner där borta.
Åh, vilken utsiktspunkt. När jag ser det här så är jag glad att jag inte stannar i Mela. Solen går precis ner borta bakom branden. Och en sjö här nere. Kan det vara mamma glotten sjöarna? Det är just nu väldigt mörkt. Men jag kom just till en skylt där det stod att det bara är 3 kilometer kvar till Lilla Älvsjön. Så jag tar mig fram till det här vindskyddet och hoppas jag hittar det. Jag trodde inte det, för att jag skulle ju först passera Hjälmarsjö. Någonstans lite mellan, och jag märkte inte att jag passerade det. Ja, god morgon. Andra morgonen, tredje dagen. Och jag ska äta frukost. Jag tog ett bad nu på morgonen. Det var lite kallare än jag trodde. Jag trodde det skulle vara lite mer sommarvärme kvar här. Jag hörde ett brölande flera gånger. När jag gick och la mig vid 9:30 så höll det brölandet på. Och när jag var vaken där runt 5 så höll det på. Och jag tror det var älgar. Lät som en blandning av ylande och råmande. Det hördes från ett håll och sen svarades det från ett annat håll. Jag tror det var älgar här vid Lilla Älgsjön. Och det fanns ingen vindskydd där. Det brann tydligen ner här om året. Men det är ju en fin badplats. Jag har varit här förr. Plana ytor, lätt att sova. Bara låga på marken. Jag gjorde inte upp en eld. Jag orkade inte i mörkret och leta ved. Ja, och distansen jag cyklade igår blev 9 mil. Så långt tror jag inte jag skulle cykla per dag. Ja, innan avfärd här på morgonen så hade jag haft ett lite tekniskt missöde. Skulle fylla på luft i främre dämparen här. För att kompensera för den ökade vikten som blir. Men min dämparpump läckte ju luft. Den släppte ut luften istället ur dämparen. Jag kunde inte få in en ny. Ve och fasa. Men jag lyckades med däckspumpen att skruva på den faktiskt. Det fanns ett sånt fäste som gick att få den att fästa och fylla på luft. Man orkar ju inte fylla lika mycket, så jag får se om det duger. Ja, det gick ju alldeles utmärkt med framdämparen. En kommentar om frukosten också. Det var lite chockartat när jag läste kaloriinnehållet på grädden efter att jag hade satt i mig 0,5 liter vispgrädde och müsli. Bara grädden innehöll 1850 kalorier. Och med müslin så landar nog den där frukosten på 2500 kalorier. Och det är en stadig frukost kan man säga. Det känns. Att jag har energi som kommer vara ett tag. Jag kände igår att jag nog underskattar energiutgången en aning. Ja, då har jag cyklat fel igen. Så jag måste ha tagit en mycket längre sväng än bara runt strupen. 4 kilometer. Märkligt alltså. Och här ser jag felnavigeringen. Orange markering, så blir det röda. Men man skulle vrida huvudet upp till höger. Och följt den leden. Jaja, så kan det gå. En gammal offerkälla. Under ett stenblock. Det står på skylten här. Vad offerkällan har använts till har för länge sedan glömts. Och dess historia ligger gömd i den grå forntiden. Och här går det att sköta leden ihop med Sörmlandsleden. Sörmlandsleden skriver en liten text här om att det finns sevärdheter i Jungfrukällan och Rövagrottan. Gör gärna en avstickare till Jungfrukällan med det märkliga trepunktsvalvet, men återvänd sen till Sörmlandsleden där allt nya äventyr väntar. Känner de sig hotade av konkurrensen från Östgötaleden att de tappar vandrare, så väljer bort Sörmlandsleden för att gå in i Östergötland. Så nu är jag längs E4 mellan Stavsjö och Strömsfors, Krokek. Vart den leden snabbt att gå. Jag har en kolövärs utegård. Götas grav, kolövärgravar. Jag fortsätter snabbt vidare. Här vill man inte stanna. Det här är långa längan. Jag läser på informationstavlan att det här var en gång ett av Östergötlands största gästgiverier. Där man kunde rasta innan man gav sig in i de
illa beryktade, djupa, farliga kolmårdsskogarna om man var på resa. Eller om man kommer ut därifrån. Jag har ju överlevt. Kommit ut helt skinnad på andra sidan. Trots hot om kolera. Och älgbröl. Det står, Östergötland tager sin begynnelse vid denna bäck. Och är denna sten anno, och har denna sten anno 1684 upprättat av tåvarande landshövdingen Axel Stålarm. Där ni. En balansakt på spången här. Som tur är den ju väldigt låg. Så jag har kommit av den två gånger, men det har inte varit någon fara. Det är bra byggt att det inte är någon stor glipa i mitten. Oj, där gick det lite snett. En del sådana här spänger är så stor glipa så att hjulet passar ju precis emellan. Det var en härlig stig. Lövsjön här till vänster om det syns. Jag ser att det är ett vackert vindskydd här i sjön och mina lår är rätt trötta. Det känns som att jag cyklar så länge. Den stora kolmårdsmasten som finns långt på håll. Det betyder att jag är nära djurparken. Blåser lite kallt här. Räkost. Ölkorv. Den här korven var väl inte den godaste, men det ger energi. Jag vill ha ihop det där. Ja, det här var ju en brant som inte var så lätt att ta sig upp. Väldigt tung faktiskt. Jag tagit mig ner för en brant som var nästan lika tuff. Nu ska jag upp igen. Leden gick ner till Bråviken och vände. Sådär, nu hoppas jag att vi inte ska så mycket högre. Borde inte kunna ta så mycket högre. Men det betyder inte att det är cykelbar stig, men i alla fall inte fler höjdmeter borde inte vara. Fin utsikt över Bråviken. Det gick och klättra lite till. Fick kämpa lite mer. Men nu är jag ute på asfaltväg. Underbart skönt faktiskt. Den där svängen ner för Bråvägsbranten och sen upp för Bråvägsbranten, den hade jag hellre varit utan. Den borde jag undvikit. Men nu har jag gjort. Nu är jag snart i färjan. Och efter den så kommer jag göra en avvikare in till Östra Husby för att proviantera och äta. Ja, då lämnar jag Kolmården, de djupa och mörka skogarna i Kolmården och tar mig över till Vikbolandet och de bördiga åkerlandskapen där. Vikbolandsleden som är en del av Östgötaleden. Och har just forcerat en passage och väldigt brötig. Det var ju knappt som man såg en led, man fick bara spana efter orange markeringar och gå mellan de träden. Det gick inte att cykla. Enligt detaljbeskrivningen så ska det vara mestadels väg, men också lite naturstig. Och ja, obanad terräng skulle man kunna kalla det där. Ska vi se hur det här går då. Ut och vara bökigt. Ja, jag bestämde mig för att ta vägen istället. Jag är inte sugen på att bröta runt i skogen och leda cykeln och bära och hålla på. Speciellt inte som det skymmer och jag vill hinna fram till Dalmyra gruva. Där det finns ett vindskydd. Härliga vägar på Vikbolandet. Det här heter Hagelösa. Och här stannar jag för dagen. Vid Dalmyra gruva och här skulle det finnas ett vindskydd. Som skulle ligga väldigt fint vid en sjö. Men det var omöjligt att hitta. Det fanns en beskrivning på en tavla att man skulle följa blå markeringar. Men det fanns en stig med orangea markeringar som sedan delade upp sig till en stig med vita markeringar. Jag har irrat omkring här i en timme. Nu är jag upp. Jag lägger mig här bara i skogen. Det duger. Jag är trött. Det har varit en lång dag igen. 77 kilometer. Mycket slit. Ja, det blev lite jobbigt igår kväll, för att när jag kom hit
efter att ha letat efter Dalmö gruvas vindskydd. Gått fram och tillbaka och inte kunnat hitta det på grund av världens sämsta vägbeskrivning. Så bestämde jag mig då för att stanna här bredvid leden. Det är en ganska häftig speciell känsla att bara kunna stanna mitt i skogen bredvid leden när man blir trött. Ja, men då upptäckte jag att mitt liggunderlag var försvunnet. Mitt upplösbara, fina, sköna. Och när jag hade köpt mat så hade jag packat i väskorna fulla och liggunderlaget spände jag ovanpå sadelväskan. Nu är det solbanden som sitter där, men inte tillräckligt bra tydligen, så det var ju inte med helt enkelt. Jag har ingen aning om vart det hade ramlat av. Jag tänker inte åka tillbaka samma väg och leta. Så då kände jag mig väldigt misslyckad på grund av den här. Jag hittade vindskyddet på grund av liggunderlaget där borta. Jag var misslyckad, ynklig och var sugen på att ge upp. När man funderar på att ge upp, så vänta tills du har sovit. Och se om du fortfarande vill ge upp. Och det vill jag ju inte. Jag tänker fortsätta. Jag har ju det här cellplastliggunderlaget. Väldigt tunt. Det låg här på ganska mjuk skogsmark. Jag får klara mig på det. Jag är trött i benen. Det är inte så konstigt. Jag har lite ont i vristen här. Jag har slagit emot någonting. Det var varmare i natt. Till och med lite för varmt. Så jag fick öppna sovsäcken, dragkedjan en bit. Jag vaknade av att det var för varmt. Som ni ser så finns det bra cykelvänliga stigar även på Vipolandet. Inte bara väg. Eller oframkomlig snårterräng. Ja, jag dricker sjövatten. I alla fall så länge det ser rent och fräscht ut och smakar bra. Den här vätskeryggsäcken är det enda jag har på ryggen. Jag är väldigt nöjd med att jag slapp bära mer packning än så på ryggen, utan att allt annat fick plats i väskorna på cykeln. Jag är på jakt efter leden. Markeringarna bara försvann. Och jag försökte följa kartans navigering, men de märkte att jag var på leden men mot fel håll. Och de markeringarna som jag hade förut, det måste vara en nydragning som inte finns med på kartan. Otroligt, en röd markering. Ha. Jag hittar tillbaka till stigen. Ja, nu står jag och väntar på färjan i Stegeborg. Jag ska lämna Vipolandet. Jag ser vid Stegeborgs fäste. Det blev en köttbullemacka, kaffe och glass på kaféet här på norra sidan. Gott med kaffe. Det är första på turen. Hej! Brukar inte ta med kaffe på såna här turer av bekvämlighetsskull. Jag är inte så beroende. Jag gillar kaffe, men jag är inte beroende. Jag måste inte ha det varje dag. Och första kaffet efter några dagars uppehåll, det är ju supergott. Ja, här passerar leden. Stängslet, men det finns ingen öppning i stängslet. Jag fortsätter på andra sidan där. Så hur gör man då när det är eventuellt elstängsel? Ganska. Ja, det gick ju bra. Det är bara jag som ska över utan att få en stöt. Ja, svingar man över. Smidig som tackman. Här går en lina över, när man ser att det är metalltråd i linan. Det finns inget handtag att lyfta bort den där. Jag sätter sig osäker och kryper under. Så här ser Östgöta ut, leden ut på sina håll. Inte så väl underhållet. Jag är bortskämd som bor i Sörmland med Sörmlandsledens utmärkta underhåll. Jag har tagit mig igenom, vad heter det, Listorps naturreservat. Ja, väldigt fint. Den här sjön hade jag spanat in på kartan, för jag är sugen på att bada. Det är ganska varmt. Men jag blev inte så sugen när jag kom fram till den. Här har jag en perfekt liten väska. För ett perfekt litet kök. Två såna här, vad det heter, meal cups med lite olivolja i. Det ger ungefär samma energiinnehåll som en frystorkad påse till runt en tredjedel av priset. Så det är mycket bra. Det smakar bra faktiskt. Så har jag min tortillarulle där.
Ja, nu är jag nära någon Nartorps gruvor. Men det som är mer intressant är att det är en sköldpadda på rymmen. Gladlynt, social, konstigt nog, 60 år, älskar gurka. Spännande. Hoppas jag möter den 60-åriga gladlynta sociala sköldpaddan. Jag kommer till skvattranmossa, det luktar starkt av skvattran. Det luktar gott. Och här växer enorma blåbär. Som jag inte kan bara cykla förbi. Det är en ganska tuff sträckning. Jag går upp och ner för en dag som är bergsknallar. Det har varit lagom utmaning på en olastad cykel. Precis, kämpat mig upp för en stigning. Ganska brant. Får en vacker utsikt. Men så här ser nedfarten ut. Bök och stök. Forsums gammelskog. En liten avstickare, en slinga från skogsgrusvägen jag kom på. Så jag har lyckats trycka upp cykeln på en avsats. Det var väldigt brant. Jag stödde den mot huvudet. Kedjan har vi stoppat på framkransen. Jag är ute ur Forsums gammelskog. Det var jobbigt. Det var väldigt vackert, men ja. Tveksamt om det var värt den ansträngningen. Nu har det varit mer cykelvänliga stigar, småvägar. Och Sängebo. Närmare med Gusum där det väntar en pizzeria. Ja, då har jag varit i Gusum och ätit pizza. Det blev ändå pizza, tredje någon i rad. Jag tycker fortfarande smakar bra. En påfyllning av vatten på ICAs pantstation. Det här känns som en lagom ansträngande cykelväg just nu. Jag ska en etapp till Faleberg. Vad heter det? Falingeberg eller något sånt? Jag minns inte. Där ska det finnas ett vindskydd. Jag har inte lyckats så bra med att hitta vindskydd. Men jag har turen hittills. Jag har misslyckats totalt kan man säga. Kanske lyckas på tredje försöket ikväll då. Vi får se. Det är sjukt om vilken fin höstkväll. Tredje gången helt. Hitta fram till ett vindskydd som jag hade spanat in. Fallingeberg. På vägen mellan Gusum och Åtvidaberg. Närmare Gusum. Vad skönt. Också skönt, det här är fjärde kvällen. Första kvällen jag kommer fram till min tilltänkta lägerplats innan det är mörkt. Det får bli en eld här ikväll. Ja, det är lite kyligt, men inte för kyligt för att ta ett dopp. Jag vill torka av mig, följa av mig. Svett. Kan man intorka svett och damm. Ja, här sitter jag och grillar korv och äter godis. Vilken underbar kväll. Och det fanns torr upphuggen ved. Som de bjuder på. Det här stället var turens största humörhöjare hittills. En del av såna här kraftprov är att få frossa i massa godsaker. Sånt som man känner sig ganska ofräscht av om man sitter hemma och äter. Som pizza, godis, glass, läsk. Otroligt vad gott det är med läsk när kroppen är trött och behöver energi. Ja, nu är det söndag morgon. Det blir onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Femte dagen, den fjärde morgon på turen. Och jag kommer in i en skön lunk. Dagarna flyter på. De bara trampar och fyller på med energi. Jag har sovit riktigt bra. Här i vindskyddet fanns det några skumbitar jag kunde lägga ut. Som ser ut sådär. Så hela min överkropp fick ligga mjukt. Underbart faktiskt. Sov till mig bättre än på mitt uppsparade underlag. Så jag plockar bort en fästing här på morgonen. Så mycket högt gräs och grönska som jag passerar så vore det konstigt om jag inte fick en fästing. Idag har jag väldiga problem med växlarna. Kedjan hoppar mellan olika drev, speciellt mellan vissa, mellan
trean, fyran, femman är nästan omöjligt att använda. Det är bekymmersamt. Lite konstigt att det blir så tydligt bara över en natt. Det märks en jätteskillnad. Så just nu är jag lite handikappad. Det har varit mycket skogsväg. Men nu kommer jag just ut från en trevlig stig. Det är bra att cykla på. Jag har mixat lite mer med växterna, varit på skruvar. Och det har förändrat situationen lite. Nu verkar fyran och femman vara helt bra. Men problemet är att flytta oss till lägre växlar. 1-3. Jag vet inte om situationen är bättre eller sämre, men det tyder ju på att det går att justera med de här skruvarna. Här i närheten av Falurum så stötte jag på Vasaeken. Som har stått här sedan Gustav Vasas tid. Den dog 2012. Man tror att det var på grund av svavelticka som angrep den. Så såg man av grenarna av säkerhetsskäl. Oj, här var det snart. Packades. Det är inte byggt för cyklister. Det hade jag inte väntat mig heller. Jaha, en till. Det var värt att vara någon. Men det har jag inte sett. Ja, kom förstås en till direkt. Hinderbana. Ja, här står jag i Falurum. I den vackra Ucknadalen. Och har ätit en god lunch på Marinettes restaurang. Inte pizzeria utan husmanskost har de. Men jag bestämde för att kasta in handduken. Att avbryta här. Jag har nämligen en trasig eke där bak. Och det kan inte jag byta på bakhjulet. Jag har inte ens med mig ekrar. Det borde jag ju förstås ha. Så jag åker hem. 4 dygn blir det. 4 härliga dygn. Det var en fantastisk tur. Jättefin natur. Fin skog. Det kan bli lite för mycket av det goda. Jag börjar tröttna lite på skogen. Tanken var annars att fortsätta till Linköping och kanske vidare till Motala. Sträckan mellan Linköping och Motala är väldigt enkel. Längs kanalen mycket. Grusväg, platt. Jag kommer nog fortsätta såna här turer, men jag vet inte om jag kommer göra det på skogsstigar. Cykeln behöver lite omvårdnad nu. Kommer lämna in den på verkstad. Och sen jag behöver vila upp mig också. Jag är rätt så sliten och trött. Hur gick det sen? Jo, jag märkte att det var glapp i bakhjulet. Det var ju trasigt hjullager. Och när det var fixat så var det ju inga problem att ställa in växlarna. Det var ju för att hjulet inte satt ordentligt som växlarna tappade sitt läge. Eken byttes och hjulet riktades. Och sen var det lite knakande och knäppande. Och jag trodde det var från V-partiet, men verkstaden hittade att det var lager i ramens länkage i närheten av V-partiet. Så när det blev fixat så känns cykeln som ny igen. Och jag blev frusen på kvällen, hade svårt att sova och hade en lätt feber som varade ungefär 2 dagar. Så jag var rätt sliten, det var bra att jag kom hem och inte låg ute och var sjuk. Den stora ansträngningen i kombination med att jag var ibland lite frusen. Och jag åt ju inte alltid jättenyttigt. Kanske skulle äta lite nyttigare på såna här turer även om man bara vill äta allt man kommer över. Det var ju väl det som blev lite för mycket. Men det var en jättehäftig tur. Jag lärde mig mycket inför kommande såna här resor. Vi ses igen.